Hej och välkomna till Unga Ekerö-podden på Klubb här 65. Linda sitter i studion med Filip Sant-Marie. Filip. Charlie Manninan. Hörrni, välkomna. Ni ville prata om två teman idag. Det ena var fotboll och det andra är en form av diskriminering eller rasism kanske man ska säga. Ja. Och vi börjar, ska vi börja med det tunga eller det roliga ämnet först? Roliga. Fotboll. Ja. Mm. Okej, fotboll. Bästa fotbollsspelarna just nu? Ronaldo. Hur många får man säga? Ja, men det får ni bestämma själva. Ska vi säga tre? Ja, tre stycken. Tre stycken fotbollsspelare. Ja. Ja. Jag börjar då. Ja. Ronaldo, Vinicius och sen faktiskt Jude Bellingham. Och vad är det som är så bra med dem? De gör mycket mål i alla fall. Men de tekniska? Tekniska. De har bra så här, vad ska man säga, ögonkontakt. Ja, de ser spelet. De ser kan spelet. Läsa. Okay, de läser liksom. Okej, okay, så att de är bra på att läsa av spelet, de gör mycket mål. Upplever du att de är så här bra också för laget, liksom peppa varandra? Eller? Ja, men Ronaldo, alltså, han är ju lite gammal, men han spelar ju Saudi. Mm. Så om jag inte får välja han, då säger jag typ så här, vad heter han? Kanske, ja. Ja, vi går vidare. Men vi hoppar dig så går vi till dig. Då har du några favoriter? Ja, jag har Ronaldo, Mbappé och Neymar. Okej. Okay. Alla de här tekniskt duktiga spelare som kan läsa spel. Vänta, Vinicius gör det. Och Rafael. Okej, okay. Men de alla de tekniska som kan läsa spelet. Så här, typ att de har ett flow när de spelar och de bara ser allting och bara vet exakt hur de ska göra. Ja. Men är de positiva förebilder då, tycker ni, för unga människor? Ja. Okej, okay. Och ni tror att de peppar andra i sitt lag? Jag tror det, men samtidigt så ibland blir vissa arg för att så här, man vill ha autograf, men det är så många så kan inte den ge. Och då kan ju man tyvärr bli den som inte får. Och då blir man ju skitarg. Jag förstår det. Men hur tror ni att det är att vara en känd fotbollsspelare? Alltså jobbigt. För jag tänker så här. Går man ut på stan. Då kommer man ju bli jagad av massor av fans. Mm. Så här vill jag ha selfies och sånt. Men samtidigt är det ju roligt. Man tjänar pengar och sånt. Man får hålla på med sitt intresse. Kör fotboll. Det bästa. Ja, men jag tror det är nog roligt. För alltså, om jag skulle bli fotbollsproffs eller om jag blir det, som jag hoppas, då skulle jag bara tycka det är roligt. För om alla vill ta selfies och autografer, då blir jag bara glad. För att... Men vi säger att du är lite äldre, du har barn också. Och så ni är ute och ska äta på någon restaurang och så kommer det en massa folk hela tiden. Så skulle du skydda dina barn. Hur tror du att det skulle vara jobbigt eller... Eller skulle du skydda barnen liksom på något sätt? Ja, men alltså då skulle jag bara tagit med mina vakter. Ja, just det, man har ju livvakter. Alla fotbollsspelare har livvakter. Bodyguards. När jag var i Liverpool, då så här berättade min pappa om att så här, de som fotbollsspelarna, de kan ju inte visa sig på stan. Nej. Alltså det blir så här, alla vill ta selfies och så. Det är så lite som, de har ju så här, de som är tränare typ och så, som går och handlar mat och så. Ja, de har ju folk åt dem, för de kan inte vara fria människor liksom. Däremot om de kanske flyttat till ett annat land där de kanske inte lika alla vet vilka de är, då kanske det funkar, eller? Jag har två saker att säga. När Messi, alltså nu gillar jag inte jättemycket Messi, men i alla fall när han handlade mat på så här vanligt, där man köper mat liksom. Då var det massor med där, men han var bara glad och så. Jag kanske tyckte det var lite jobbigt, man såg lite. Men, och sen andra saken, hela Real Madrid, de har typ tillstånd till Dubai liksom, så här, åka typ gratis och bo på något hotell. Okej, okay, så de får lite så här gratis själv, semester själv. Alltså, så att inte fans kommer dit liksom. Ja, men jag förstår. För det kan ju vara lite. Har ni sett den här? Har ni Netflix? Ja. Har ni sett Beckham? Ja. Jag tänkte på det, hur så här, när han hade, men de spottade efter honom, att det blev liksom som att han hade gjort fel och folk hatade honom och han mådde dåligt. Han var ju deprimerad av det liksom. Bara för han fick typ så här rött kort. Ja. Liksom, då tyckte de att det var hans fel. Bara för att
vet det, han tacklade så sparkade han. Ja. Men då fick man ju höra han som blev sparkad. Att han filmade. Han hade filmat det. Så att han har gått, han fick alltså en depression och mådde dåligt på grund av att det var någon som filmade. Förstår vilka konsekvenser? Ja. Mm. Ja. Men så här, ja, det blir jobbigt, men samtidigt, ja, men det kanske beror på liksom, ja, att man är bra, men samtidigt fotbolls bästa spelare. Mm. Det är inte bara de som gör jobb, utan det är mest så här passningsspel och sånt. Mm. Så här, visa och spring dit. Det är ju de, precis. Man måste tänka på de som är bakom själva spelet, alltså innan målet snacka. Också. Ja, man ska inte bara bra passningsspel. Man måste, alltså det som är viktigaste, som att bli fotbollsspelare och träna med ett bra lag. Det måste ha bra kvalitet liksom. Det måste vara bra grejer. Man bra måste prata med varandra. Exakt, bra tränare som har gått någon utbildning. Ja. Något. Och sen så första avsnittet av Beckham. Så vet du, han blev ju så här jättekänd på grund av sitt mål från halva plan. Mm. Och sen var han också känd för att han var ju också tillsammans med Spice Girls som var jätteheta då. Jag var ju ung då, eller jag var i 20-årsåldern, så jag kommer ihåg det här. Men jag tänker så här, om vi pratar om den med tränare och sådana grejer, hur är en bra tränare då? Alltså man peppar. Men så, alltså man, när det är sådana här matcher kanske de blir lite besvikna och sånt. Mm. Men det viktigaste är att de ska peppa, för jag tänker så här, om de så här bara klagar, då är det ingen bra tränare. Nej. För jag menar, då är det inget kul att ha den. Nej, man kan ju inte bli bättre om någon säger att man är dålig hela tiden. Utan då måste man ju berätta vad jag ska träna på för att bli bättre, eller? Jag vet vad en bra tränare ska vara. Mm. Den ska peppa, som vi sa. Mm. Men den ska också vara typ så här, att man kan typ så här hänga lite, typ så här, hela laget och han på teambuilding liksom. Exakt, fritiden och känna, då vet man att den är på den sida och typ så här, ja men klappa liksom som en riktig typ så här, vad ska man säga? Bra coach eller coach. Och så här, sen ska man också liksom, om man ligger under så här i en match till exempel, så här i halvlek, så säger man så här, ni kör bra, jättebra så här, ni kör skitbra. Försök bara att vet du, passa liksom, lite passa där. Snacka. Och skjut när ni har lägena. Liksom. Mm. Och hitta så här nya ytor. Mm. Men jag tänker också att ibland så är vissa så negativa och så här, tänker så här, nej, alltså det är helt kört och jag är för dålig. Mm. Och vilket gör ju att då blir man ju dålig och så här, vill inte stötta laget. Jag har en sak att säga. Mm. När Real Madrid och, jag kommer inte ihåg vad det andra laget hette, men då var det Rodrigo. Mm. Han sköt på målet, eller målvakten, så studsade den. Och då kommer en annan Real Madrid-spelare. Mm. Jag kommer inte ihåg vad han hette då. Mm. Men då nickade han, så kom han på stolpe. Mm. Vissa, de bara... Men vi vann. Så det spelar ingen roll, alltså, så länge man försöker. Ja, men alltså, så här, om man har förlorat en match, då kommer jag ihåg att min tränare sa så här: okej, det här var den matchen, fokusera på nästa match istället. Alltså nu släpper vi det efter en stund. 10 minuter gnäll och sen så får vi gå vidare. Mm. För att det är ingen idé att gräva ner sig, för då kommer ni inte kunna prestera på nästa match. Och sen sa de hela tiden, tro på dig själv, du fixar det. Är det en bra metod? Men samtidigt så här, ja, men det kan ju vara så här, att vi säger att man står målvakt och så gör någon ett mål. Mm. Då kan man ju känna så här, alltså jag kommer inte fånga flera, han var för bra. Mm. Men om man måste kunna släppa, jag har lite svårt att släppa i sådana fall. Mm. Kanske inte på första, men när det har blivit 5 mål, då så blir jag ju så. Men hur lyfter du dig själv efteråt då? Alltså jag kan känna mig typ dålig. Mm. Men sen så säger mina föräldrar att amen, så här, du måste försöka släppa, så här, du var ändå tillräckligt bra. Mm. För jag menar så här, amen, de kanske var bättre, och samtidigt många av våra backar bara springer upp så att det bara var jag själv. Och då kan ju alla bara passa runt och så blir jag helt snurrig och typ omöjligt för mig att Ja, men det är som när man jagar boll så här, man står i en ring och man ska springa och hämta. När det brukar vara typ så här,
3-0 på någon match, då vinner vi alltid ändå. Ni kämpar liksom. Vi kämpar. Vi kanske typ gnäller på det för att den kanske inte var inne eller något. En minut kanske. Kanske 5 minuter minst. Eller max menar. Och sen passar vi bättre. För vi har en jättebra tränare. Han heter Mursit. Han är jättebra. Han peppar och allt sånt där. Det är han som gör så att vi vinner också. Men vi alla andra i laget också, för vi passar bra och sånt där. Men det är ju han som sätter ihop laget på ett bra sätt och lyfter. Han gör det bra. Han lyfter det bra. Och sen så var det ju en match när vi så här, när vi låg under och så, då gjorde vi så här, vi går i samma lag. Ja, då så vi så gjorde vi, då blev det så här, jag tror det blev så här 4-3 något sånt. Ja. Och då så vi på en hörna så här, typ sista minuten. Då så la Filip in den och så var jag så här nära på att sätta den. Men till slut gjorde vi ett mål och då vann vi. För vi gjorde 2 mål på att det var typ så här 5 minuter kvar. Jag gjorde ju hörna, men då missade han och så kom någon annan och gjorde retur på honom. Och då blev det ju mål. Och sen efter så tog vi bollen och bara passade. Sen sköt vi. Det var jag som sköt ett långskott. Så då blev det mål. Och sen när de startade, efter typ så 30 sekunder, så blåste de av. Så vi hade väldigt, väldigt tur. Och ni verkar ju vara ett bra team i ert lag också. Hörrni, ett annat ämne. Ja. Rasism. Upptäcker ni att det finns mycket rasism i er vardag? Ja, i skolan. Jag har ju, ibland brukar jag läsa nyheter. Och då var det tydligen en kvinna som typ så här puttade ner folk på tågspår. Och sen hennes anledning var att de var svart. Alltså så här, jag tänker så här att jag tycker inte att det spelar någon roll om hudfärg. Alltså man är fortfarande människa. För några veckor sedan, då så en i våran klass sa ordet till en annan. En kompis. Vi nämner nog inte. Nej, det ska vi inte göra här heller. Men vågar ni säga ifrån? Ja. Vågar ni gå till den som säger n-ordet och säga, jag tycker du ska lägga av med det där olagligt? Ja, vi sa så här, vad håller du på med? Sluta. Har ni inte något vettigt att gå här? Men han har fortsättit säga det och han säger så här andra fula saker också. Och så sen bara, jag råkar. Nej, han är ganska med, den här personen eller hen är nog ganska medveten om vad han gör. Man ser att det inte råkar. Alltså man ser ju att han skrattar bara. Alltså vad tror ni det är som gör att barn har en önskan att för när man säger såna här grejer, då väljer man ju en grupp som man ska, eller en människa vi ska förminska. Alltså jag vill få dig att må dåligt. Vad är det som gör, varför gör man det? Alltså jag tror så här att man typ så här vill göra andra att må dåligt, typ så här. Men samtidigt så kan ju den personen själv må dåligt. Men det är absolut inte okej med att mobba, kränka, säga hatiska ord. Alltså jag skulle kunna fatta ändå att visst man mår dåligt och vill få upp liksom arget på andra. Man liksom lägger över sin ilska på någon annan. Men samtidigt, det som också blir så svårt att när man har såna här dåliga dagar kan man ju till slut få ut sig som de där orden. Nu tror jag inte att det har hände. Men i alla fall att det händer så för att sen ska folk klaga. Man blir mer arg och vill få ut sig fula ord. Alltså det är inte okej. Men jag kan ju fatta att vissa vill det. Ja, men är det så att liksom, om man gör det en gång men lär sig att inte göra det igen, det är en annan sak. Man begår misstag. Men det är ju så att vi har noterat att språkbruket mellan barn idag är ganska hemskt. Använder ni dåliga språk till era kompisar? Alltså jag kan ibland typ så här svära och typ så här säga så här. Ibland, eller jag säger inte det till mina kompisar. Nej. Men oftast ibland när jag blir arg kan jag säga typ så här, så här, att du är dum i huvudet, eller så här, idiot. Men jag vet att
det är inte okej att säga hatiska ord. Ibland vill man det. Mm. Verkligen vill. Mm. Men man ska inte. Och man vet ju att man kommer få väldigt hårda konsekvenser. Och så här, det finns ju så här personer som liksom, så hör. Jag har hört i vår skola så finns det ju så här. Mm. Då är det väldigt många som säger så här, en ord till andra. Mm. Så här, och så när de är arga och sen så här. En gång på fotbollsplan så var det en kille som gick i femman, tror jag, som sa en ordet till en kille i vår klass. Mm. Och då blev han jättesur. Och sen så så var han tvungen att gå till rektorn. Lärarna, de har ju något som heter tystnadsplikt. Att så här, ja, men jag kanske säger något skitfult. Mm. Men de kan ju inte till hela klassen bara, men nu ska jag ge Charlie hemringning. Nej, men det kan de inte göra. Men samtidigt, en annan i våran skola, nu är inte det riktigt med så här hat, men i alla fall, han brukar ju slåss och sånt så här. Så här, går man förbi blir man stryk. Ja. Och ja, men det... Han, det känns bara som de, det känns som om de inte gör något och, alltså de gör typ inget, känns det som, för att så här, ja, men de låter han bara gå ut sen och leka och han tittar bara på YouTube och spelar. Han måste ha någon diagnos som gör att han tappar det. Men samtidigt, alltså, det man kan, alltså, bara för att man har en diagnos, man kan inte göra vad man vill. Exakt. Alltså, om jag skulle ha diabetes, vad heter det där? Autism. Och jag, då kan ju jag liksom inte göra vad jag vill. Nej. Man får ju träna då på att hantera det sina svårigheter som man har. För det är precis som du också säger, Filip, att det är en superkraft. Men det är också så att man kan bli överväldigad ibland och känslorna är väldigt starka när man känner någonting. Mm. Men då får man ju träna på det. Och det är faktiskt, jag säger det igen, ett, det är föräldrarnas ansvar, vårdnadshavarnas ansvar att se till att barnet får träna på det. Två, skolan har också anmälningsplikt och skyldighet till att stoppa diskrimineringar och kränkningar och mobbning sånt som sker i skolan. Det är skolans ansvar. Huvudansvaret har rektorn. Vi har två lagar i Sverige. Barnkonventionen som är en lag som skyddar barn, så att de måste ju vidta åtgärder. Det innebär att ni är skyddade, men ni har också skyldigheter att inte utsätta andra. Så som är taskiga, inte någon som sitter här då. Mm. Men vissa säger danger till dem. Ja, jag men det är typ så här i 4-2. Mm. Vi går i 4-1. Mm. Men så här, eller så säger de så här något fult om det. Men så här, ja, men det är fortfarande inte okej att ta hat mot andra liksom. Det är ju så här, man får aldrig kränka någon annan människa. Vi alla människor ska kunna vara olika. Jag ska kunna ha en jättekonstigt utseende för att jag har ett handikapp eller whatever. Jag ska ändå bli respekterad. Det spelar ingen roll. Man har inte rätt att kränka en annan människa. Det är som vet du, min pappa berättade igår om det här sockerexperimentet. Mm. Så tog de som har autism eller så här så här CP-skadade. De gav så här extra klibbiga och sockriga kolor. Så fick de bara äta det i 4 år. Tänderna frätte sönder och så här, ja, det gjorde så ont när man åt. Jag gör en shoutout till Daniel Rakatic och Alonso Dennis typ. Ja. Hörrni. Ja. Är det mer shoutout? Santa Maria. Shoutout för Milo Sönström. Ah, okay. Shoutout till vi som gör podcast. Ah. Hörrni, tack så mycket. Ha det bäst. Hej då, lyssnare. Hej då.